Varm. Du är het. Nej. Vi ska reagera igen. Mm. Den här gången blir det inte Gamers Awesome. Den här gången blir det When Idiots Play Games. Ja. Också från Gamesprout. Ja. Mm. Så nu ska vi se hur idioter spelar. Ja. Mm. Jag har ingen referens alls här. Med lite otur så kommer något av mina klipp här. Ja, det kan ju vara så. Det kan vara så. Mm. Så vi kör igång. Ja, det är bra. Har det bra? Nej, det är bra, bra så är det. Ja. Ja. Resident Evil 6. Är det? Mm. Det där är lite jag. Faktiskt. Bara för att liksom. Ja. Det här är ju inte... Jo, i och för sig. Jag tänkte säga att det här är inte idioter. Det här är Epic Baller. Här finns ju... Och Star Citizen. Ja. Det här kan vara du, Thomas. Nej, men det här är ju häftigt. Ja, det är ju... Alltså, det här är ju skitroligt. Det här är ju bara bugg. Ja. Alltså, han har gett sig tusan bara att han ska ha det. Ja, ja. Och där kom den igen. Just cause. Här finns, här finns, ja, det här är en idiot. Som grej. Ja, men det finns ju hur mycket som helst att göra här. What? Ja. Det där var vi inte beredda på. Och kolla utanför. Hos frisören liksom. Oj. Jävlar. Det är ju sjukast jag sett. Det här är ju... Ja. De bryr sig inte för 5 öre. Jätteroligt, I love it. Jag ska spela golf med en slev. Det är roligaste jag har sett. Det är ju inte idioter. Det är ju briljant. Ja, det är det bästa jag har sett på internet. Oj, oj, oj. Mm. Nu kommer en PlayStation-fan och skjuter ner personen där. Fallskim abschniden. Ja. Otur. Ja. Ja. Varför kom det en gorilla? Jädra, vad otippat. Åh, oh, nej. Vad gjorde gorillan där? Ja. Idioter, ja. Men. Okej. Okay. Det där gick inte så bra. Är chivalry. Ja. Spelat av idioter. Ja. Sen gammalt. Ljudet också. Han är mitt inne i en tornado här nu. Det där var ju episkt. Ja. Tänk den som körde stridsvagnen. Ja. Vad glad den ska bli. Eller hur? Oh, jädrar. Oh. Ibland är det svårt att följa med vad som händer här. Åh, oh, nej! Snacka om party pooper. Åh, oh, nej! Åh, oh, jisses. Åh! Oh. Ah! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oh, det, jag var helt dizzy. Ja, men... Äta. Red Dead. Pretending to be AFK, okej. Så snyggt. Ja. Ready or not. Oh. Ja, det gick ju bra.
Åh jävlar, jag har huvudet. Ja, jag med. Blade & Sorcery, det här vi är. Ja, just det. Oh, jävlar. And it's a hole in one. Let's go. Golf. We must hold the objective. Oj, när man, det där är det sista ja, man ser liksom. Åh, oh, vad roligt. Vilket är det, Battlefield? Snyggt. En ring. Mm. Det här skulle kunna vara jag. Han går bara runt här. Otur. Man var där som bait liksom. Dessutom var VR. Ja, ja, absolut. Det är Boneworks, ja. Ja, det är VR. Det här är jätteroligt. Nej, passar inte. Okej. Okay. Åh. Driver. Ja, Boneworks är jätteroligt. Det är bra gunplay. För man använder båda kontrollerna. Oj. Åh. Det ser ut som Eric från House of Ashes. Såg du det? Ja. Han dodgar hela tiden. Ja, jag älskar det. Rätta. Mm. Alla kommer dö. Ja, ja, ja. Alla kommer dö. Kolla nu. Hela taket bara töms på folk. Helikoptern kommer bara... Nej. Nu kommer den här. Nu kommer Giljot. Nej. Det var ändå snyggt gjort. Mm. GTA. Och själv svettig. Ja. Vad händer nu då? Kom igen nu. Nu får det hända. Nope. Ja, så vann han. Ja, så här nära. Stackars björn. Ja. Det är så klassiskt Red Dead. Ja. Åh, fett. Det här skulle du gilla ju. Ja. Såg du den nere? Nej. Åh oh, nej. Varför ska han sitta på den? Alltså det ser lite jank ut alltså. Ja, det här ser ju... Valala. Valalalala, snyggt. Men där kommer den tillbaks. Ja. Är det multiplayer det här eller? Nej, jag möter ju... Han har ju en bossmätare där uppe. Ja, ja, ja. Ja, ja. Mr. Butt, please. Mr. Butt heter han, ja. Åh. Vad det var bara. Med supplies. Hello. Hello. Det här vinner de ju. Hi. Åh, jävlar. Chop.
Går han med megafon här eller hos gap? Det är därför man inte har open mic. Det här är det bästa jag har hört. Man har röstförvrängare och så sitter man bara och sjunger. Det är det bästa jag har hört. Ja. Vill ni se fler såna här? Ja. Ni kanske vill se att vi reagerar på de här istället för Gamers Are Awesome. För ja. Det här var jättekul. Ja, det var väldigt, väldigt roligt. Det var väldigt roligt. Ja. Så att ja, kom tillbaks till nästa video får ja. Vi se. Ja, jag är med. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej. Jävlar.